Så nu ska vi ta och tegna det äpplet, och det gör vi med att kopiera den här viskegrejen så att vi får ett äpple som är lika stort som det viskelärare där. Så jag kopierar det med att trycka på stämpel där och så lag kopi. Så kan jag trycka där och på i och så kan jag kalla den för äpple. Äpple. OK. Och så går vi in i drakter på den. Nu är det ju vanskeligt att se hur äpple är. Jag tror vi ser att den går liksom som. Så vi prövar först att fylla med röd farge. Ta den här och så eller röd farge och så fyller vi det området här. Så stort kan äpple max vara. Men vi ska inte ha det röda på äpplet så stort, för vi ska ha en sån liten äpplestick som sticker upp av äpplet. Så tar jag den här penseln och så tar jag den svart och så tegnar jag äpplestilken på insidan. Det var lite vanskelig här. Av äpplet här. Sånn. Och så viskar jag väck toppen på det här. Går på viskelär. Pass på att det minsta viskelär. Så viskar väck det här. Så att formen blir ganska... Oj, där vi ska häkta in, det var inte meningen. Men grejt. Så att formen blir ganska rund. Du kan se bort det här. Jag är inte förnöjd med den. Prova att göra den ändå lite rundare. Vi missar ju en bit här uppe. Så vi går tillbaka till penseln och så trycker på svart och så... Så att äpplestilken sticker upp av äpplet. Så det ser lite mer ut som ett äpple. Vi ska ta och göra den nedersta av det där. Man skulle få till med den nedersta av det där. Nu ser den ju lite ut som ett äpple. Men det står kropp där. Vi kan bara skriva äpple. Så. Och den ska vi inte ha det här skriptet. Det ska vi bort, det var ju viskeskriptet. Men äpplet ska ju dukka upp med en gång flagget klickas. Så det ska dukka upp ett äpple med en gång spelet startar. Men äpplet kan ju inte bara dukka upp hur som på en fast plats. Det må dukka upp på tillfälliga platser. Så det första vi må göra där det är att så placera. Först må vi skjula äpplet på utsidan och så skjul. Så må vi lage til en tilfeldig X- og Y-posisjon for äpplet. Og det har du inne i operatoren der, tilfeldig tall. Så, men først trykker vi da gå til X- og Y, den der. Og så i stedet for akkurat den der X- og Y-posisjonen, så skal vi ha en tilfeldig X- og Y-posisjon. Operatoren, og så tar du den der og drar den inn dit. Så hvis du ser på skjermen her, så kan x-posisjonen, altså den vannrette posisjonen, den går ifra minus 240 til pluss 240. Men vi skal ikke gå helt ut dit, så vi tar fra minus 220 til pluss 220, eller bare 220. Sånn, på x-en. Og y-en, den kan gå fra minus, hvis du ser der, 180 og opp til pluss 180. Så vi ska ha tillfälligt tal för y nu, och det ska vara från minus 160 till 160. Så ska vi checka om slangen är akkurat där. Det kan vi göra med att checka om den här berörer. Alltså äpple berörer slangen. Så vi gentar det här. Vi har det på styring. Gentar till. Gentar det här till. Till den här icke berörer slangen. Då är det först en operator som säger icke. Gentar till icke. Sansing berörer slangen. Snäck. Så den
spredt opp på forskjellige plasser, helt til slangen ikke lenger er borti. Nå ser vi Kepler, stopp og spill. Vi skal ta bort de der listene. Sånn og sånn. Og jeg tror egentlig grunnen til at vi ikke ser det, er at vi ikke har vist det. Så gjentar det der til den er på riktig plass, og så trykker vi på utseende, vis. Kjør. Der ser du at det dukker opp et eple. Stopp.